Hej och välkomna till Joel Outdoors Adventures. Idag sitter vi och ska jaga lite gris. Så vi ska vi har precis satt oss här och sen ska de släppa hundarna snart. Så ja, det ska bli spännande faktiskt. Får vi se om det blir några grisar. Men här brukar vara rätt mycket grisar inne. Det är mellan två sjöar. Det är en landmassa mellan två sjöar, så det kan nog fan ge något. Vi är inte med en sjuskytta. Så vi har ju, sitter på pass, vi vet att de går om de rör på sig. Så vi får se. Ja, om det händer något. Tre grisar som gick över nere för mig här, men det var alldeles för långt håll. Hade de kommit en 30, 40, 50 meter här så hade det varit lagom. Det var en svart och två fläckiga. Ja, om det händer något mer, var det gött. Ja, jag har skjutit på en gris, så får vi se. Jag väntar på hund för han ska komma. Så jag filmar väl sen om vi hittar den. Här har man. Ja. Det var en klar bom. Så då. Men vi har släppt på de grisarna. Har vi släppt en hund. Får vi se om det händer något då. Ja, men om det händer något. Ja, då har vi bytt område. Så vi har. Så jag har en väg jag kan skjuta över, och det är rätt så glest här mellan träna. Så vi får hoppas det kommer något och att jag inte bommar den här gången. Så hörs vi, ha det gött. Ja, då är det säljjaget för idag. Så jag hoppas ni gillar filmen, glöm inte att dela på andra, så ses vi. Ha det gött.